Hejsan, jag heter Lotta Jonsson Fornarve och är riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Jag är också riksdagens andre vice talman. Jag vill hälsa dig välkommen till Tro och politik. En satsning för att få dig att engagera dig politiskt. Den svenska demokratin fyller 100 år. Men de demokratiska fri- och rättigheterna är inget vi kan ta för givet. Utan demokratin måste återerövras av varje ny generation. Så använd din demokratiska rätt. Reagera, agera och engagera dig. Och framförallt använd din rösträtt. Tycker du att det är svårt att orientera dig bland de politiska partierna? Så använd gärna den valkompass som har tagits fram i samarbete mellan tidningarnas telegrambyrå och veckotidningen Sändaren. Men nu lämnar vi över till programledaren, statsvetaren, jämställdhetskonsulten och policyrådgivaren Kristin Lundström.